Hejsan, mina damer och herrar. Idag har vi 1 maj. 2 anhållna för frisörmordet. 9 månader efter att en 20-årig man sköts till döds inne på en frisörsalong på Marklandsgatan har nu 2 män anhållits misstänkt för inblandning i mordet. Det var fredagen den 9 juli förra året som 2 maskerade män tog sig in bakvägen på en frisörsalong på Marklandsgatan. De avlossade ett antal skott mot en 20-årig man som avled på platsen. Mannen ingick i ett kriminellt nätverk och ska ha haft en hotbild mot sig. I måndags, 9 månader senare, greps 2 män som nu är anhållna misstänkt för inblandning i dödsskjutningen. Kammaråklagaren Maria Torell vill inte säga något om de anhållna männens bakgrund, men enligt uppgifter till Göteborgs-Posten rör det sig om 2 män i 19-årsåldern hemmahörande i Västra Göteborg. Brottsrubriceringen är medhjälp till mord. 2 19-åringar, enligt polisen, ska den ena mannen ingå i en kriminellt nätverk och misstänks för att vara inblandad i annan försäljning av droger, misshandel, skadegörelse och våldsamt upplopp. Den andra mannen ska enligt frivården ha en relation till organiserad brottslighet, kriminellt nätverk. Tidigare satt en man i 30-årsåldern från Kungsbacka frihetsberövad, men hovrätten ansåg inte att det fanns tillräckligt med bevis för häktning. Ja, äntligen så är det de här brottslingarna fast, och jag hoppas, men jag misstänker att det kommer inte bli några speciella straff, inte som i USA precis. Men det är bra att sådana som är frihetsberövade på felaktiga grunder och inte det finns några bevis, så att de släpps. Men det har vi har ju sett det här grejerna på Efterlyst. Och vi vet ju det, att det var inte Kalle och Pelle precis. Nej, så är det. Så att de vill inte tala om vilken bakgrund de har, det är ju bara fånigt, för att de har ju härjat i Efterlyst. Där har de ju visat upp när de springer där från platsen. Så jag begriper inte varför de ska dölja deras, var de kommer ifrån och vilka de är. Det är mig en gåta. Så gör de aldrig i andra länder, vad jag vet. Men vi har ju fått den här kriminella landet nu. Alltså något mer kriminellt land i världen får man nog leta efter till sin storlek som land och befolkning. De har ju slutat att räkna hur mycket folk som kommer hit till Sveriges land. Men till den lilla mängden befolkning som är här, så är det ju inte klokt att såna här brottslighet kan få fortgå. Men Magdalena diktatoren Andersson har ju sagt det, att vi ska vända på varenda sten. Och justitieministern, den där storväxta ni vet, Han,
Han har ju sagt att det händer ju inte så mycket här i Sveriges land. Jag vet, han vet nog inte vilket ben han ska stå på när han ska ljuga. Men ni vet ju det, så fort att en socialdemokrat öppnar truten så ljuger han. Rakt ut i ansiktet på svenska folket. De som bor i det här området, som är skötsamma och arbetsamma också för den delen. De vill inte ha det här. De vill inte ha det. De vill leva i trygghet, precis som vi och alla andra. Men så är det när man inte sätter ner foten. Och det gäller även när det kommer nykomlingar till Sveriges land. Och man inte bryr sig om, ta reda på vad är det för folk som kommer in här. Varför går det så bra i Australien exempelvis? Och ta reda på vilka de är. De får sitta hur länge som helst. Tills de erkänner var de kommer från. Annars kommer de inte in där. Eller också får de återvända. Det vet ni också. Så är det. Nej, det här våra kära fädernesland som jag gråter över. Hur det har blivit alltså ställt till för hela befolkningen här. Och då menar jag hela befolkningen. En oreda utan dess like. Jag har pratat med många duktiga som arbetar och sliter för brödfödan. Och som är skötsamma. Jag har en skomakare som i stan här. Som är av utländsk härkomst. Och han säger det. Varför gör ni ingenting här i Sverige? Och jag vet vad han kommer att rösta på. Han vurmar mycket för Sverigedemokraterna faktiskt. Och många, många andra med utländsk härkomst säger detsamma. De är bara ledsna och uppgivna nästan. För det som händer i Sveriges land nu. Som han berättar, den här skomakaren då. När han kom till Sverige. Han kom från ett land där det var mycket stridigheter och besvärligt. Och han var skadad i benet. Han går och haltar och har det besvärligt. Men han trivs med sitt jobb. Han vill inte gå hemma. Han säger själv, om det finns en möjlighet för mig att återvandra till mitt land så gör jag det. För det finns inga människor som inte vill återvända till sina hemländer när de får tillfället till det. Mer än de som han sa själv. Som lever faktiskt på bidrag. Och det är de som arbetar och sliter. Som jobbar ihop. För att de ska få sina bidrag. Men nu säger jag inte det att. Alla som kommer hit till Sverige går på bidrag. Absolut inte. Tvärtom. Titta på ukrainarna som kommer hit. De är väldigt tacksamma. Hörde på ett program nu nyligen på radion. Där de sa att de hade valt England för att komma dit. Och de ville lära sig engelska lättare. Och de var väldigt välkomna. Och de var väldigt tacksamma för att de hade kommit dit. Men de sa också med det bestämdaste att så fort att vi får möjlighet att återvända till vårt fädernesland, hemland. Så ska vi göra det. Vi har inte tänkt att vi ska stanna i Sverige eller England eller var vi nu befinner oss, sa den här mannen. Det är skillnad på folk och fä. De vill göra rätt för sig, ukrainarna. De är arbetsamma och villiga att ta vilket jobb som helst. Till skillnad från många andra. Vilket fall som helst. Så har det ju kommit hit även ukrainare till Sverige. Vårat kära
fosterland. Och de har blivit intervjuade. Och de vill lära sig både svenska och förbättra sin engelska. Och det gick fram i det här programmet. Det är precis det. Jag citerar vad som gick fram i programmet och inget annat. Det var på P1. Att Migrationsverket ordnar med lägenheter till de nykomlingarna som kommer hit. Då finns det lägenheter. Och det vet vi ju. Så har det ju gått till länge. De ordnar med lägenheter. De ordnar med... Det blir möblerat. Och sen är det ju staten som får betala sociala, får betala hyran. Tills de har fått någonting att, något jobb eller något annat så att de kan komma igång i samhället. Och det ville de till 110%, så ville de. Han sa det en. De vill ha ett jobb så fort som möjligt. Men först och främst måste de ju givetvis ha tak över huvudet. Det är det här. Våra skattepengar går ju till sånt. Det ska ju tydligen vara till för det. Och det är klart. Vi kan ju inte begära att folk ska bo i tält. Absolut inte. Men det är ju likadant med de som sitter här och tigger. De måste ju också ha tak över huvudet, och det har de ju fått utav kommunerna. De kan ju inte heller bo i tält. Så är det ju bara. Det måste vara ordning och reda, och man måste följa människorna, de mänskliga rättigheterna. Absolut. Men det var glädjande att höra den här ukrainaren som inte annat ville än åka tillbaka till sitt hemland så fort det fanns en möjlighet. Så är det. Han hade visat foto på hur han hade tagit massvis med foto på vägen hit till Sverige. Och även han som åkte till ett engelsktalande land. Ja, det var England faktiskt. Så var det. Det går bara att lyssna på deras program så går det fram där. Ja, gott folk. Nu är det ju 1 maj idag som jag sa. Och när det har varit stridigheter på gator och torg nu i påskas. Det var ju inga så kallade högerextremister som slog sönder polisbilarna. Det var det ju absolut inte. Utan det har ju konstaterat att det inte var. De går inte ut för att slå sönder sitt eget fädernesland och deras tillhörigheter. De vill Sverige väl. De som de kallar för högerextremister. Men det var ju bra det att det var en som hade hört av sig och frågat varför ni kallar dem för det. Det stod inskrivet i en bok. Och nu har de strykit i den boken högerextremism. För han frågade varför skriver ni inte in vänsterextremist? Och då strök de det här högerextremist. Men på politikerna här nu i före valet helst vill gärna tala om högerextremism och deras farliga framfart istället för att presentera sig själv. Hur jädra farliga de är själv. De farligaste är ju Socialdemokraterna. Ni har ju sett själva vad fan de har ställt till med. Så är det. Det har blivit bedrövligt i Sveriges land. Och den som inte har vaknat och sett det. Vad ska man göra med den personen? De vill ju förneka det många
ta de här vänstervridna, att det, ja, det händer ingenting. Men det är skönt att det här som hände på Hisingen blev kommer att bli uppklarat. Med det sagt så jag ska absolut inte gå ut 1 maj. Jag gillar inte sådana demonstrationer eller vad det nu är för något. Det ska jag hålla mig så långt borta från som möjligt, för jag tycker att det växer mossa på det här med arbetarens dag. Alla är väl arbetare på sitt sätt. Även företagare, de sliter som bara den. För brödfödan. Sen är de som jobbar där, arbetstagarna. Och de sliter ju på sitt sätt. Så alla, vad du än sysslar med, så är det ju ett arbete de genomför. Även om det är affärsmän eller egna företagare, det är ju ett arbete. Så det där med arbetarens dag, det växer mossa på det. Allt den här 1 maj, det ska vara till för alla och inget annat. Det finns inga klass mot klass längre. Det är gammalmodigt. Det växer så mycket mossa på det så det är inte klokt. Okej. Okay. Tack för att ni tittar. Prenumerera. Det är gratis. Och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Jag lånar ordet. Tjingeling. Hej då.